Hej, jag vet ju ingen dusch. Jag ska bara stänga av duschen. Jag håller på att värma upp vattnet för jag ska duscha. Men jag tänkte bara säga vilka produkter jag ska använda. Jag ska använda tvål för kroppen, ni vet. Jag har varit städat, eller som har jobbat idag. Men sen ska jag använda den där, min deodorant. Jag vet inte, jag skulle visa på. Men den är för naturell. Jag skakar lite, jag kan. Jag skakar alltid när jag kan, bara typ så. Kanske ni också har gjort någon. Men den ska jag ha. För jag vet typ vart jag äcklat och så. Nej, men alltså vart jag skrubbat så. Sen ska jag använda balsam. Sen ska jag använda shampoo naturell med, ja, soft honey med naturligt vetepotin. Sen så efter det så ska jag testa en mask. Denna. Vi testade förut den gula, eller den röda. Men jag ska använda den här. Den ska använda idag. Och den ska först vara en clean, alltså man ska göra rent huden. Sen ska man applicera. Sen ska man ha den i 10-15 minuter. Sen ska man tvätta bort det. Och den ska man ha i 10-15 minuter igång. Och den ser ut så här. Så. Och den är, det står så blemish hud. Det står ju på alla, tror jag. Så with allergies with blemish, eller for blemish prone skin. Alltså poor skin, alltså with aloe vera juice eller någonting för blemish, blemmor och nötter och porer, ja, porhud liksom, och så finnig hud liksom. Så så ser det ut så. Kan ni läsa det där? Så ser det ut. Det ser ut så. Man ska undvika ögon och läppar. Så ska man koppla av 10-15 minuter. Eller tills masken är torr. Skölj bort masken med varmt vatten och bada sedan torrt. Eller bada sedan torrt. Använd en gång i veckan. Den ska vi använda. Tänkte vi veckan kul. Sen så har jag chokladmasken. Vi har inte jättemycket av den. Så vi har fortfarande halva kvar så man kan använda dem en gång till. Liksom. Ja, men nu är det jag tänkte ta mig en liten dusch. Så vi hörs efter duschen. Jag ska filma när jag ligger på. Inte Nina kanske. Ja. Hejdå! Oj, det lät fel. Hejdå!